alle Hupe. Dovresti togliere la spada. Alle Hupe. Oh, Shiften! Ok. Shiften alle Hupe. Vad heter det vi ska köra med? Mini Walls. Lika precis. Kort som Ivar. Mini Walls, lika kort som Ivar. Noah och Ivar med, för att ännu en gång säger Jonathan Olberg spelförbud, så att för att det är en tisdag. Därför de läggdags. Precis. Klockan 8. Starta ett fucking game nu, Melke. Håll käften. Oj. Oj, förlåt. Bra. Ja, vi vann ju förra Viktor, säg någonting. Du är död inombords för fan. Hej, jag lever faktiskt. Jag har en själ. Du vann förra game. Att... Eller jag vann förra game. Vem här gjorde ingenting? Jag fick faktiskt 4 kills. Ja, nu har vi 4, men det är inte så mycket. Du ja, jag fick 24 igår. Bitch. Men du körde Bedwars. Och stod och campade. Vad fan, det kommer en Steve och försöka teama med mig. Jag är rädd. Dödan. Dödan bara. Ja, det skulle, men... Ska vi inte välja lag? Jag har redan gjort. Men jag har redan valt partylag. Jaha, men det står inte att jag är med i lag. Nej, men det är... Nej, men Noah, du får inte vara med i någon lag. Du ska vara så här. Du får spana utanför mappen så du dör direkt. Åh, stinky! Vad är det för jävla djur? Vad är det, Oskar? Varför bygger ni så... Ja, varför bygger du så där, Ivar? Ja, för att någon har block kvar. Bygg här runt Widdern. Noah. Bygg runt Widdern istället. Jag ska slakta blå. Slakta. Det vart inte så jävla mycket slakt där. Nej. Slaktering, yes. Very good, England. Alltså, kan jag få gå ner för steg fram? England is my city. And if weren't for team 10, then the US would be shit. Jaha, man kan bara bygga där, bro. Oj, Wither, chilla. Ey, Wither, chilla. Ey, Wither. Oj! Chill, mate. Wither är OP. Din mamma är OP. Din pappa är OP. Din pappa och mamma är OP. Va? Din syrra OP. En bakom dig. Vad fan vill röd då? Vad fan är det för fel på dig? Jag försöker attackera dem blå. Bajskorv. Spooky, scary, skeleton. Men bajskorv. Sluta säga bajskorv, det är väldigt offensivt. Okej. Okay. Förlåt mig för att jag säger ett ord som inte är så offensivt egentligen. Bra jobbat, Mynke. I'm with turn. Wow, bra jobbat, Mynke. Wow. Nu ska jag gå och slakta dem. Wow. Man kan ju sönder varje alla block, bro. Ja. Hjälp! Det är en grund på vår bas. Ja, nu tycker jag att någon hackar här. Din pappa hackar på fredagar. Oj, ja. Alltså, man kan egentligen sönder allt. Jag ska göra en... Bro. Vänta, allt i... Ah, nej, Mohammed. Mohammed, Swilka kommer. Vad hackar? Legendary Swilka. Bro, han I-think key hack. Hörrni, det är en grön vid sängen. Men din mamma är grön vid sängen. Han är där uppe, ja. God, det är han. Ja, han är där, han kommer... Han kommer upp dit till er. Watch out, bro, what the fuck? What the fuck? Vad gör han? Han sitter där. Jag råkar tabba ur. Jaha, okej. Men sluta tabba ur! Ja. Va? Aj! Han är här, hjälp! Nej, han slaktade mig. Ja. Det gjorde jävligt ont, kan man säga. Vem är som är kvar? Jag och Ivar, jaha. Fuck, då förlorar jag. Ja, men gröns Wither är död. Ivar är dröpp. Alltså, Ivar, hjälp! Ja, men kom upp hit! Klätt. Jag har stegen efter stegen. Bro. Men klättra upp längst upp på stegen om du kan. Du slår sönder stegen som är längst fuck upp. Off. Fuck off. Och så bygger du upp med block. Fuck off nu. Kallas det. No. Så fixar du det. What the fuck hände? Is Ivar a pro? Den där snubben dödade 4
Hörrni, den där grönen svilkan, du har fyra snubbar på rad. Hihack. Ja, Ivar, du har förlorat. Ja, där är han skjuter på dig. Ja. Nu kommer han för dig, kommer för dig kill. Försök slå ner den. Jag hoppar ner, för jag vill. Bra jobbat, Ivar. Han fick 22 kills, den där snubben. Reaper, han äkar. Ja, han måste äka. I call hacks, oj då. Oj då, Hasse. Men varför än? Vad ska man ta? Ska man ta builder kit, sen bygga sig ner typ längst ner i mitten och gömma sig där? Vänta, jag försökte joina alla och så bara, there is not enough room. Joining alla. Ja, jag har vi inte samma vi alla i olika lag. Nej, jag är med för Viktor. Ja, men Ivar är röd och jag är grön. Hej hörni, ska vi bara... Vi slaktar det funkade gula väldigt bra, tycker jag. Hörni, vi slaktar gula, ja. Jag är bra då. Vi teamar inte, vi bara fucking hjälper. Gud, Swilka har ju... Ja, det Swilka första han gjorde var... Han healade ju som... Men Swilka har autoklickar, han healade hela tiden också. Ja, han dödade två mina snubbar nu. Just nu dödade han min Wither. Ja... Hur fan är det möjligt? Döda han, Victor. Döda han. Ja, men han har ju autoklickar. Nu har han följt HP igen, vad är det som händer? Ja, han healade ju hela tiden. Nu har han följt HP nästan igen. Fuck off. Åh, han dog, wow. Ja, rätt mot en jävla... Vänta, vilket lag är han? Är han gula? Gul. Ja, nu dör jag. Vi borde ju ta han medan han är död. Ta deras... Han är här igen, eller nej, den är en annan. Ja, min Wither dog. Ja. Vänta, va? Dog du, Robin, eller lever? Nej, jag lever. Jag och Ivar lever. Ja, jag lever också. Men jag blir slaktad av någon med autoklicker. Ja, det är Swilka, han har autoklicker. Det är roligt, vet du, när folk har sånt. Det är lite komiskt. Oh! Men kan vi leva sen och göra något nytt, så annars skulle vi hamna med han hela tiden. Det är ju typ det enda game som finns. Jag ska försöka ta ut dem gula. De kommer aldrig kunna hitta mig. Ivar, what the fuck? Det är lava i mitten. Kan man få bada? Ja. Vad fan håller du på med? Ingen får hitta mig liksom. Det är obada. Jag ska gå till mitten och sen gömma mig tills alla andra är döda. Håll käften, Oskar. Nej. Där är Swilka. Min förlis nya video har 7 visningar. Jävlar. Oj. Det är skitmycket. En är Lukas Valters brorsa. En är Lukas Valters brorsa. En är Lukas Evensons brorsa. En är mig. En är Josef. Och så är det säkert typ de andra visningarna, de. Men jag är inte så bra för sig, tycker jag. Aj, Ivar. Så. Ivar, de kommer knappa in på det. Ja, ah, han är ju där! Mohammed, vad fan? Wow, han vann igen. What a surprise. Good game. Hack. Vi testar så här, va? Ja, du hack. Yes. Vi tar röd. Och vad tar ni för jävla kit? Jag har soldier. Någon får ta bilder. Soldier. Någon får ta bilder. Ja, bilder. Nej, jag har soldier, ja. Men nu, håll käften på mycket player 1, 2, 3. Noah, vad har du för något? Jag tar archer. Okej, ja.
Ja, men då blir jag för då. Du tjej och har rosa hår. Vem? Och gröna kläder. Vem har det? Noah. Ja. Där är Colin Carlson, eller vad fan? Jag försöker fundera om det kommer Carlson. Downdrop. Kan du stå still, Downdrop? Det ser ut som Colin Carlson som är arg på ja, det... sidan. Ja. Oh wow, det är så oh. Coolt. Och vi är ju i alla fall inte med... Vad hette han nu igen? Jag vilka, eller vad hette han? Swill. Bro, he hack. He hacky boy. Jag har 24 öl så jag kan bygga färgen. Han måste få fucking träsvärd om man vill archer. Ja. Tänkte att du skulle få järnsvärd eller? Ja. Okej. Okay. Det tycker jag. Härlig, jag kan bygga för det här. Så. Jävla Victor. Den gula verkar vara efterbliven. De byggde inte för någonting typ. Nice. Nu hackade de här tycker jag. Man får 3 HP om man dör. Hej hörni, det är en grön här, hjälp! Hjälp! Jag slaktade en grön som var utomhus. Nej, jag dog. Jag tar soldier kit istället. Det här var jättebra. Men vad fan var han med? Hej Downy Drop. Fick några slå. Oj då. Alltså alla 4 är ju på deras bas, de attackerar ju. Bakom dig. Åh den... Aj! Åh bra, åh. Vad fan vill du mig då jävla bögjävel? Ja. Varför våra Wither nästan död? Ja men det kom ju en grön, det gjorde jag tror det var gula för fan. Ah! Jo, ja, nu tar vi gula, alla är död, alla är död. Det är en blå bakom mig. Nej, jag dödade han. Hjälp, den blå här. Nej, det var blå vi var. Alla blåa örsas. Ja, vi verkar slakta dem blå lätt. Jag ska ingen ta dem. Det vänta, vänta, det, de är på 1%. Så jag kan vänta. Ah, hjälp. Ah, det kommer jag bli dödad. Tack. Jag dödade Withern. Bra jobbat. Nej, det var Deathmash. Men... Eller, nej, du dödade. Jag dödade 2 av de blåa också. Bra, spring nu va. Spring. Åh. Oh. Här är. Det är 3-1 mot en. Jävlar. Så ni är bäst. Det är den sista blåa. Jag rånade ner 2. Han har out. Nej, en gul kvar. En gul. Fan han då. Han har säkert grävt ner sig som Ivar. Det är bara börjat mina. Åh, oh, det är klava rum här nu. Han är någonstans ja, här, det är jag. Här har någon grävt. Det var förut. Han är här, nu räcker han är här, han är här. Det är jag som gräver här nere. Melker, vad fan är jag där? Fakten jävla bögen. Och mappen what? Förstörs. Ja, jag fucking dog. Åh, oh, jag vann. Jag hade 7 kills. Vi är bäst. Det står att 10, men okej. Okay. Ja, det står 7. Jag har 7 kills, 3 final kills. Så här bra är det. Jag tror ändå att det är 3 blåa i slutet. Jaha, det är bara vi som är inne här. Nice. Epic. Epic game and romance. Sen har vi tagit annat game. Nej, vi kan sitta här och vänta i 5 minuter sen. Ska vi köra? Är du helt säker? Nu kanske jag joinar folk. En till spelare. Mm.
Ja, nu kan vi prata. Hur har din dag varit, Mikael? Va? Hur har din dag varit? Den har varit mycket bra. Det var inte jättegod mat, men den har... Noah, hur har din dag varit? Ja, det har varit väldigt bra. Ivar, hur har din dag varit? Lika dålig som var en annan. Ja, det var Robin, sagt. Hur har din dag varit? Håll käften. Nej, men... Jag ser regnbåge ute i Sveriges hamn. Jag säger håll käften. Melker! Jävla namn. Va? Jag tar Soldier och Kit. Nej, Builder, ditt fucking fett då. Men, nej. Ojsan. Förlåt, Ivar. Jag älskar dig. Okej, nu är jag ännu mer rädd. Tack så mycket. You better watch out. You better fucking die. Santa Claus is fucking your wife. That's what I'm telling you. Santa Claus is coming. Klaus. Santa Claus is coming to your mom's house. Nej, det hoppas jag verkligen inte att hon gör. Det är två gula inne i vår bas. Men jävla retard. De håller på att slakta vår Wither. Jag är på gulas Wither, jag slaktar gulas. Kan hon springa tillbaka? Jag är på att slakta gulas Wither. Ja, ni behöver fucking springa. Men den här har ju outflicker. Vad gör ni? Men det är Grizzly har outflicker. Grizzly har fucking outflicker. Åh, ja det har hon. Okej, starta nytt gamer, okej, jag orkar inte. Vänta, nej, vänta. Nej, vad fan. Du dog ju ändå. Ja, men vadå, vad fan. Noah, du dog ändå. Nej. Jo, det stod att du blev dödad. Åh nej, det är... Vad fan heter han? Michael... Michael Myers. Mike Myers. Nej, nej, nej. Titta! Det är Boris Andrej. Ser ni inte den känd hockeyspelare? Vad, men då? Det är min favorit-youtuber, Boris Andrej. Titta, titta. Det är Plasma Burst och Will Hero A och Super Red Sheep 27. Jag är Greninja YouTube 11. Jäklar. Nej, det är Greninja. Greninja. Åh, Ivar. Mälke fläskkävel. Oj. Ah, nu dog jag. Nu är vi lite aggressiva, nu tar vi jävligt lugnt. Ja, nu får ni fucking skydda sängen som jävla pedofilen här nere. Ja, och det försöker jag. Det är så jävla bra för att det kom tre stycken. Det finns ingen sängar. Men du behöver inte hugga sönder, Ivar. What the fuck, jag dog, bro. Ja, de röda har en jävla AFK alldeles. Michael Myers är inte så smart. Nej, hörni, de röda typ en AFK Alex som inte ska spela. Där. Aj, Red Ship 27, han är fan smart. Va? Jaha. Alltså, den där jävla Super Ellie kan inte ens spela. Ja, hjälp. Ja, men vi är tre stycken. Som fan. Jag springer till vår säng. Det finns inga sängar nu. Eller, Wither, vad fan. Det är alltså en HP. Ja, jag springer, jag slaktar honom, Victor. Victor! Nej, den har ett HP fortfarande. Okej, Ivar tog den. That's pretty good. Ja, ta gula sen då. Det är Iron Man, då de. Iron Man from India. Ivar. Welcome down to Chinatown. Va? Vad är det med Indien nu då? Mamma är indisk. Withern sniper vis mig, hur det är möjligt. Kan man skjuta Withern och jag skada? Nej. Nej, det kan man inte. Fuck. Han känner man bara kunna skjuta sniper. Den blåa är vår bas. Ja, den blåa. Ja, det kommer en gul. The Starkster. Fucking Starkster. Den gul också, vad fan. Ja, var den Wither vid död? Vi, Melker, du och jag måste stanna här med någon sån fucking rusha. Yes, jag dödade dem. Vi får inte låta dem komma in. Okej, jag dog. Tror du att Ivar, du måste stanna här också ifall någon gul kommer. Ja, okej. Okej, då va? Ja, det var någon gul på taket. Men hjälp för... Vad fan var det? Ivar, vart drog du?
Hur fan Ivar, dog jag? Ivar! Ja, vänta lite. Håll sig. Ja, bra jobbat Ivar. What? Bro, oh. Stängde du av din mic, Ivar? Nej. Jo, det gör han. Nej, okej. Jag stänger av och står på sin mic hela tiden. Det är jävligt... Nej, man kan kanske ha såhär push to talk. Jo, nej, det har han inte. Jag tycker på... Det har han inte alls mycket, för att man hör när han slår på micken. När han slår på micken, då hör man jävla... dammsugare i bakgrunden. Ja, fläkten i bakgrunden. Ja, det är min dator. Och så hör man ett jävla knapptryck. Ja, det är min dator som låter så jävla mycket. Din mamma är en dator som låter jävligt mycket. Brö. Fortitude. Vad fan? Vad fan? Vilka lag är vi på? Jag, Ivar, Plasberget och så nu. Vi tar gul allihopa, vi gör sig gul. Åh, det är en gul. Rusha gul, rusha gul. Ah, oh, fuck you. Ta en Ivar. Faget, faget, faget. Du är en faget. Nej! Jag fattar inte blåa! Jag är inte här för att döda er, jag är här för att döda de gula. Varför dödar ni mig då? Vad jävla retards. Jag försöker fan hjälpa er. Åh, ni har lägre IQ än Melker. Och det säger folk. Okej. Och vänta, Melker är ju på det laget, det där. Vad fan tror du att du... Ja, fast jag attackerar inte. Jävla fucking fett och jävel, du är så jävla gravid. Varför är en blå här med en gröna? Varför är en gul som håller på att matas under våran window? Ja, för jag kan inte komma in. Vad här med, med henne. Varför då? Jag hatar mitt liv. Ivar. Ivar. Vad vill du mig? Jag har köpt en jävla gravida kärring. Den gröna borde man ju göra för. Oh, men vad fan? Åh, han har nog fett och teammates. Noah, sluta! Noah? Alltså, vad fan? Noah? Noah, vad gör du? Sluta! Döda Noah! Bara... Ha jälan! Ha j- Noah, dö! Noah, du blir fucking gangbangad. Ha! Noah, get wrecked. Eller mig, oh. Ja, men... Och så kommer någon jäkla grön igen. Saktan, så. What the fuck, man? Vänta, va? Vad var det på sönder, bro? Jag hade typ så ett HP. Oh, nice. Men jävla fan. Jag vill fan inte slåss nu mer. Vem är du? Oh my god, jag blir gangbangad. Fuck. Nu alla döda. Åh, nu är bara, vem är kvar? Är någon från någon annan? Skärget. Mohammed. Fan, du är ingen kvar. Eller Noah kvar. Noah är kvar. Men ingen bryr sig om Noahs existens. Oj. Noah var inte alls kvar. Jo. Nej, nu då... Noah, varför är du helt jävla död? Prata lite. Han är inte kvar alls. Han har också stängt av sin mic. Ja, jag fucking mutar mig själv för att min mamma ringer mig. Kan du ta hand om hunden? För att han måste gå och bara... Han mutade du inte då? Va? Varför unmutar du inte? Så att jag glömde bort det. Ooh. Okej, okay, bra kört allihopa. Alltså Noah, du dödade mig flera gånger. Stänga av videon! Vadå flera gånger? Leave a game, Melke! Ja men lugn för fan. Okej allihopa, det här var det så roligt. Vi körde lite mini walls. Vi vann ju ett game för att vi såg det bra. För vi är så bra. Har du någonting att säga, Melke? Ja, vi kommer inte öppna någon giveaway på ett tag, men kom ihåg de vi har. Vi har typ 5. Vilka är det? Nej, eller lugna ner det.
Okay, så, ifall jag skulle vara med på en... Oliver är gay, Melker är fet, Joppe är dum. Jo, eller nej, vi kan mamma är gay. Öppna en till. Noah är fet. Oj. Nej, Ivar är trött, efterbliven. What? Okay. Ja, så att det är lite ASMR tänkte jag. Tänk att... bra att ni kollar, gilla, prenumerera. Skriv, fuck off Andrea, du är en jävla CO-tjävel, du borde hängas. Ha det bra. Hej då.